Men först ska det handla om en annan brandman. David Nyström från Piteå. En riktig norrbottning. Jag älskar naturen. Jag älskar folket. Vi är lite egna här uppe. Man behöver inte trängas. Man behöver inte alltid låsa dörren. I år har min stora ambition varit att komma med och tävla i Ninja Warrior i Stockholm och göra ett grymt jobb där. Då så, upp till bevis, David Nyström. Han hade hemsnickrade fem steg hemma på tomten. Och här är han ute och han defilerar ju över hindren till att börja med. Upp till galgfärden. Propellerbron lekande lätt. Ja, han känns väldigt avslappnad, mjuk och ledig. Vi ser upp hoppet till hängnätet. Ja. Han samlar ihop sig där, jobbar metodiskt. Ja, det gäller att plocka in fötterna här, hålla upp kroppen riktigt. Han tänker helt rätt, det är viktigt att komma igenom kvalificeringen i det här läget. Håller den här stilen kommer han hamna någonstans kring en 10, en 15 möjligen. David Nyström, brandman från Piteå alltså. Och det är dags för spindelgången. Ja, fin isättning. Så stark ut här. Det går fort, han tar jättekliv i den här spindeln. David Nyström i spindelgången med en bra tid på gång. Säkerheten själv så långt med stora, stora kliv igen. Och så händer det här! Oj, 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 oj. Han lyckas parera och få tillbaks fästet. Ja, där ser du fördelen med att gå högt i spindelgången. Ja, ja, väggen kvar. Backa så långt bak han kan för maximal ansats. Och han är uppe. Oj, oj, oj. Upp för väggen och David Nyström avancerar vidare mot semifinal i Ninja Warrior med den vassaste tiden idag. 1.20. Och här har vi tillbudet i spindelgången. Ja, han hamnar lite för upprätt och högerfoten släpper. Men han reder ut det. Sen är lugna gatan. Vad duktig du är. Jag har tränat. Hur var det då tycker du? Det kändes lite svajigt på spindelgången. Ja, jag halkade med foten. Det var bara tur att man lyckades reparera det.